5, 4, 3, 2, 1. Start till vänster 4 plus 60. Höger 4 plus 100. Passa upp vänster 2 minus 50 och öppen höger 1. Så. Höger 5 plus 100. Höger 5 plus förbi lada. Pass upp 60. Höger 2 minus. 80. Vänster 2 minus över bro. Till höger 5. Nyper. Vänster 4, höger 6 till lift 100 och höger 4 över krön 40. Hur var det va? Och vänster 5 minus över krön 80. Håll höger förbi vägskäl 60. Ja. Höger 6 över krön 50, lift omgående höger 4. Vänster 5 till höger 4 minus över krön. 50, vänster 5 minus. 40, vänster 5 minus 40, höger 2 minus träd ytter. 40. Det går alltså åka så fort. Ja, vänster 2 nyper till höger 4 plus. 60, pass upp vänster 5 plus över lyft, trångt 40. Och vänster 3 minus. Höger 5 plus över lyft. 5 plus över lyft, trångt 40, vänster 3 minus. Pass upp trångt, 120. Höger 4 nyper mellan träd 180. Vänster 5 minus, pass upp 40, öppen vänster 1 plus i vägskäl, träd inner. 40, öppen vänster 1 plus i vägskäl, träd inner. 80. Höger 2 minus, 200. Vänster 2 plus nyper förbi vägskäl 350. Mm. Ja. Höger 2 minus i vägskäl 120. Vänster 6 över krön 100. Vänster 6 över krön. 6 över krön 100. Och vänster 4, pass upp över bro, nyper något. 250. Och pass upp bro, omgående vänster 2, 60. Höger 5 förbi mål, halv lång 100.